valpgänget igen. Vindgårdens bekull. De är 1 vecka gamla nu. De mår bra. Här längst bak har vi lilla flickan. Ta det lite gumman. Här har vi det. Ska vi se om vi får in dig i bild. Här. Ja, taskig jag är. Där har vi sidan på dig. Så ser hon ut. Lägga ner den igen. Kommer lilla mamma, hon blir orolig här. Och bredvid flickan har vi den stora stöddiga hanen med svart öga. Och här har vi den hanen med brunt på sidan. Den är också stor och stöddig. Och här har vi lillebror. Han har också växt till sig lite. Lille vite. Och lilla mamma. Hej Kiri. Fick du inte vara med här?